Sådär Joel, tillbaka i Macau. Tredje gången i ordningen för din del. Känslan så här ett dygn efter ankomst? Jo, det känns väl bra. Det är riktigt skönt att vara tillbaka faktiskt efter, ja, efter vad som hände i fjol. Och den enda, ja, det enda målet jag har haft liksom, är att kunna, ja, komma tillbaka till Macau och göra klart mina ouppklarade affärer här. Så nej, men det känns bra. Vi har gått banan, gjorde det i morse och gått igenom, ja, runplanen och allt vad vi har planerat nu inför helgen. Så det, nej, man känner sig hemma igen. Trots det har du ju faktiskt inte kört Formel 3-bilen på ungefär ett år, bortsett från lite tester här inför årets upplaga. Hur trygg känner du dig när vi drar igång här imorgon att du faktiskt kommer att hitta tillbaka in i körningen relativt snabbt? Ja, jag har kört en testdag bara. Och det är egentligen, kan man bara räkna som en halv testdag, för det var bara torrt på förmiddagen och sen regnade det på eftermiddagen, så vi körde inte så mycket. Så jag har inte kört så mycket egentligen innan nu, Macau. Så det är egentligen ett år sedan jag körde, alltså, ett riktigt pass i F3. Bilen har inte förändrat sig så mycket under årets gång. Så det ska inte vara några problem med banan, den kan jag ju sen innan. Så det känns som att det ändå ska kunna gå rätt snabbt bara och använda sig av första träningen till att komma in i bilen. Och, ja, för första träningen är ändå bara liksom köra ut och få så många varv som möjligt, och banan är skitig då, så när den ska rensas och bli ren liksom, så då kan man använda det passet som att, ja, komma in i körningen och, ja, bara göra sig familjär med allting. Och redan imorgon som sagt fria träningen, men också det första av två kval, sen följer ett till på fredag. Hur har ni valt att lägga upp den här tävlingen så här på förhand? Ja, först och främst så kommer vi köra så många varv som möjligt bara, eftersom Macau är väldigt speciellt med sina rödflaggor. Så ja, målet i sig är bara att vi ska ut så fort som möjligt, och vi står i början av pitlane, så vi står nästan till längst fram, så vi har ju fördelen att vi, när det blir grönt så kan vi vara en av de första på banan. Vilket är en stor fördel här i Macau. Så ja, planen i sig är väl bara att få så många varv som möjligt i kroppen innan kval 2 liksom, när allt gäller. Och sen får vi se vad vi gör med däcken. Man kan inte riktigt planera hur man ska göra med däckstrategin, för kraschar man på någon träning så, ja, försvinner där lite däck där. Så man ska inte planera rent för mycket. Det är mer min stil. Man tar det som det kommer vara. Fördel då att vara tidigt ute på depån här, som du säger, just på grund av de många rödflaggor som slår till just här. Man kanske då får möjlighet att fullfölja ett varv och därmed sätta en tid innan de rödflaggorna drabbar någon längre bak i fältet, så att säga då. Har du vågat tänka tankar redan om vad du vill få ut av helgen? Jag vet att du är här för att försöka ta den där segern som undvek dig förra året efter påkörningen från Kalle Mailot. Men när du har gått runt här ett par dagar, är det bestående intrycket som du har att det är det du går för? Ja, ja, det är klart. Det är därför jag kom med här. Det är klart, det är därför jag kom med här, för jag vill vinna. Så jag var så nära i fjol och, ja, blev sumpad på det. Så det är den enda anledningen jag är här liksom. Det är för att vinna, det är det ju. Alltså, åka ner här för att sikta på topp 5, det är, ja, då kan jag lika bra bli hemma liksom. Så det är, nej, men det är vinst som gäller. Man ska inte dra för några förhastade slutsatser bara för jag var snabb i fjol, utan det är många bra förare i år. Mästerskapet har varit väldigt, väldigt starkt i år och vet att här är ändå ett antal förare som var snabba här i fjol. Så det blir inte lätt, men jag ska i alla fall göra vad jag kan. Det är det enda jag kan göra. Vilka ser du själv som dina största konkurrenter på förhand? Nej, men helt klart TikTok nu i mitt team. Han var snabbare i fjol. Vann tävlingen i fjol? Ja, han vann ju i fjol. Det gjorde han. Men han var allmänt var han bra med i fjol. Och sen har vi ju Habsburg också som kör i mitt team. Han var också rätt bra med. Visst, han kraschade i sista svängen i fjol, men han visade ändå att han hittar runt här i fjol. Och sen Schumacher gjorde kanske inte de bästa resultaten i fjol, men jag tyckte ändå att för att vara rookie på banan så tyckte han var ändå relativt snabb. Så jag tror nu i år, när han känner till banan lite bättre, att han kan också bli farlig. Men ja, det är mitt tredje år nu här, så jag har mest erfarenhet, så det är bara att utnyttja det. Din nemesis då från i fjol är också tillbaka, Kalle Mailot, som vi nämnde tidigare. Har du pratat med honom efter fjolårets incident? Jag har inte så mycket att snacka med honom. Jag tror vi har gjort oss.
Nej, men då tycker jag vi kör igång här och får väl all anledning att återkomma igen i morgon härifrån Macau och Formel 3 VM. Ja, vi får se hur det går, men vi gör det bästa av det.